Då kommer det en polska ifrån Boda som ligger utanför Rättvik. Och den här har lite typiska Boda-stråk. Och det är alltså nedstråk på ettan. Lös eventuella problem så att det blir nedstråk även på nästa etta. Eller en kortare förklaring, uppstråk på andra taktslaget. Den här går i D-dur, David-dur. Och så jättesamt utan drillar, bara meloditonerna.